Välkomna till ett nytt avsnitt. Nu är det dags. Detta slagfält som har blivit efter den veckan som var. Nu är det dags att ta tag i det. Ska vi gräva, fixa till allting. Så Samuelssons entreprenad här. Och vi ska få lite ordning på tomten denna vecka. Vi ska sätta grundpelaren över hur det ska se ut här på tomten. Sen kommer ju allting självfallet inte bli färdigt. Det blir det nog kanske nästa år. Om det finns någon ritning på över hur det ska se ut. Det är här uppe. Jag har en tanke, en vision. Och sen får vi se hur gott vi kan följa den då. Därifrån ni kommer nu. Kommer in med bilen. Och blir anlägga en väg här. Upp till svinhuset. Gästhuset. Stallet. Vad vi nu ska kalla det. På andra sidan upp här. Vi vill ha gräsmatta. På någon sida, i alla fall här då, av den här grusvägen. Sen tänker jag med lite buskar. Antingen så att man inte ser vägen. Eller att man avgränsar lite mot gärdet. Det får vi lite se framåt. Tanken är att alla dessa träd nu som vi har tagit ner runt om tomten. Träd, buskar och sly. Det ska ju bli lite nya buskar. Dock kommer ju det att ta lång tid. Det kommer säkert ta 5 år innan det kommer se skapligt ut. Så därför hade man ju velat få ner buskarna i år. Men jag tror inte att det är riktigt är möjligt med tiden. Baksidan så blir det att gräva och fixa i ordning för en grund. 45 kvadratmeter betongplatta ska utas. Och det kommer inte riktigt ske nu, men det är ju att få till höjden, padda till det där och få ordning på det så att vi kan ha ett utrum där. Framtiden så blir det en inglasning. Men just nu så blir väl tanken att börja kunna använda den här betongplattan då, i ett antal år som en uteplats. Jag tror det blir alldeles lysande. Nu går vi bort och kikar här borta på stenen. Alla dessa lass med sten är tanken att vi ska försöka lägga ut med kanten så att vi får ett stöd i botten. Fylla upp så att det blir som ett stup. Jag vill inte att det ska vara en slänt. För med en slänt så betyder det att vi får en jävligt tråkig gräsmatta här. Och hålla reda på. Så ett stup och sen planterar vi buskar längst ut. Vet ni vad? Nu gör vi så att vi sätter igång istället. Det blir lite LPP. Nu kör vi.
var inte så dumt. Nej, det blir jävla bra det.